den här uppgiften så ska jag skriva det här talet som är 10 potens. Och jag har 10 000 så kan jag tänka 10. Och hur ska jag flytta decimalkommat för att få talet 1? Jag måste flytta ett steg här, ett steg till, där jag flyttat två steg. Nu har jag flyttat tre steg och nu har jag flyttat fyra steg. Så jag flyttar fyra steg till vänster. Och då kan jag skriva det som 10 upphöjt till 4. Ett annat sätt att tänka det här, det är att om jag har 10 000. Så kan jag tänka det som 10 multiplicerat med 10, multiplicerat med 10, multiplicerat med 10. Så det är fyra stycken sådana här. Så 10 upphöjt till 4. Samma svar.